Fucking business. Eller hur? Jo. Saker och ting verkar flyta på. Ja. Starta timern redan nu. Lång lunchbreak. Fixa massa. Och så fastnar jag på YouTube lite grann också. Nej, de där då. Natt skulle det hända något. Så. Vi testar att göra ett anfall. Yet another.
Hål vi behöver. Do anything more. Gruvorna försvinner en efter en. Två, tre här. Där är du. Kämpa på. Galej. Iron tror jag bara används typ här. Så det är kol som är det viktiga.
Gjorde du inte en pickaxe? Går runt, se vad som händer.
Vi måste bygga ett sånt här stort. Så måste vi ha... Kanske inte en gåmalt eller?
Mm. Tog över han. För bonus till dem. Yet another. Jag trodde att den här skulle vara team roll. Hur enkelt som helst. Okej, de... Yet another. Verkligen bunkrar upp sig för anfall. Sentningar. Hamra. Melt snow. Mine it of the minerals. Nifty. And
Då vi tappar vi. 3. Men det är ifall vi... stoppar dig.
ska ha momentum nu. Och hur verkar det där funkar bra. Nej, jag gjorde det. Förlåt mig. Hjulet verkar falla rätt höger och vänster. Jäklar vad han har grejer. Ja. Det här är inte PC onsdag. Nu skrämmer du mig. Det fel. Ja. Det är så. Vilken instans är det? Stannväl platå? Platå? Eller? Tomb of Sargeras. Ja, lite sugen är man ju. Droppa han något coolt, renomant. Nå... Vad heter det? Inte... Könsmog menar jag. Thank you.
Transmog. I see. Lite guld om vi lyckas rensa bort det där. Ja, vi ska ta en break från Settlers efter vi klart av den här banan. Men du, de hade ju Woods utan dess like. Aha. Pass. Spela på mekanik. Ja, men jag kanske kan ta en liten break från Settlers faktiskt. Om jag bara klarar av den här banan så får jag väl se om jag kan hjälpa. Men hur många soldater har rackaren? Spara på någon ny. Det är slut. Okej. Så
Ja, nu kommer det ut några hus här. Vi behöver gubbar. Bygger ett till, för det verkar gå åt. Verkar gå åt. Hämtar du lite vapen här eller vad gör vi? Faktiskt. Hämta mat också. Så jag kan testa att bygga en donkey. Dock typ aldrig gjort med någonting. Nu har jag massa gubbar. Nu lägger vi den här igen.
Där är de blåa. Snarare här utöver. Jag har nog börjat röra på sig någonting. Ja, vi har donkeys, men de gör ju som ingenting. Vi kan hämta kol här, ni kan göra vad ni vill. Command för att försvara Penis tog här uppe. Nu kan det väl ändå inte vara så mycket kvar av det gula.
tror vi kan F9 oss fram nu. Det är väl den sista. Sen tror jag måste spela de blå också i och för sig. Så det är gubbar som åsnar och gör ingenting. Ännu mer. Nu är det trångt. Nej. Nu då. Nej, vi är åsnor. Vi gör ingenting i det här spelet. Okej. That makes sense, I guess. Piraten, ja.
Som gick upp dit ändå. Okej. Det var nog bra. Ställer. Jag går norrut om det finns mer. Jag tror det är den sista. Vi har one. Donkis gör absolut ingenting i det här spelet. De var där, man kan inte markera dem. Tänker som att de kanske gör något. Snarare, ja. Men den mot är den här. Vi styr på spelet. Roman resistance has become more resolute. The traitorous Chinese barbarians have completely ravaged and abandoned their main island. We must at least make farming possible there again. And we must continue to engage Septimus Marius in battle. He is treating Ramadamses like a family pet, perhaps to learn from the Egyptians how to grow crops in the desert. The allegiance won't help Ramadamses. He is already too weak, but it strengthens the Romans by the hour. The island of the West will provide you with the food you need, but you will have to bring along the tools. Okej, här måste man expandera till en ö. William destroy enemy settlements. Both settlements and Ramadans have extensive territory under their control. The threat of extinction weighs heavy on your command. Det är 3M här. Hörrni, typo. The scarcity of food is a major concern. There is hope. An island in the west. Awaits with broad plains and uncultivated lands. We must find a way to expand into that land. Men det är det bara en ingång eller vad? Så vi får barrikera. Ja, Cedric, behöver du fortfarande hjälp? Ska bara fixade man alltid måste göra ordning här. Det här är gjort.
Jag vet inte ens hur mekaniken är på bossen, men jag tänkte att om man två så blir väl... Det kanske ändå underlättar på något sätt. Tänker jag. Okej, vi har en sawmill, stonecutter, forester, woodcutter, forester, stopp. Han dör fortfarande, absolut, men mekaniskt. Geologer. Find. Jag har ont om house. Are you lost? Så man fick inte... Roman resistance. Den fick man inte ge bort. Rush. Forester stop. Okej. Okay. Roman resistance. Vi måste hålla de två i liv då. Cutter. Rens upp här. Ja. Där också. Woodcutter. Här bort också. Rens upp. Vi kan
Bara här och hoppa in en stund. Vi kan Roman ju... resistance has been... Jag kan ju testa i alla fall. Så vi gör en markering här om att vi är...